här lilla sitt. Och jag är ute på honom på ängen. Här. Där står min termobil. Nej, Sid. Här kom. Kom, Siden. Som ni hör brukar jag kalla honom Siden. Nu, Siden. Va? Jag kallar Siden. Kallar Siden. Kallar, kallar här. Kallar, jag kallar. Ja, ja, ja. Kallar, kallar. Vad gör du, gubben? Vad gör du? Ja, sådär måste man göra. Är det kul, Sid? Är det roligt? Ja, är det roligt? Han tycker säkert att det är roligt. Kom, här, här. Här, Siden. Kom, kom. Kom. Vad gör du, Siden? När är du? Gör det, Siden. Kom, Siden. Kom, Siden. Gör det, Siden. Nej, du. Kom, Siden. Siden. Kona, kona. Ja, kona, Siden. Ja, kona. Ja, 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 ja. Ja. Här, Siden. Här, Siden. Kona. Kona, Siden. Ja, kona. Ja, kona. Kona. Ja, kona. Kona. Ja. Ja. Om du drar så skakar kan. Då blir det skakigt. Är det spännande, Sid? Vad letar efter? Här är ingen. Sid. Sid.
Sid, ska vi säga hej till kameran? Ska vi säga hej då, Sid? Kanske ska vi säga då? Sid. Kanske ska vi säga då? Jo. Jag ska säga då. Va? Ska vi säga då? Sid, ska vi säga då? Hej då. Hej då, Sid. Hej då, Sid. Sid, ska vi säga då? Ja, säg hej då. Hej då.